Den gått sönder helt. Jag ska dra den timmar nu då. Nej, men då är det så. Dra och försöka dra den fram. Det finns ju kontakt. Vi ska se om man kan
Som händer också. Han fick i alla fall ingen rapp på över benen målvakten.
fan ut. Thank you.
Men! Inte holding alls där då, eller? Va? Borlänge utöver sin ledning till 5-1 genom nummer 32, Emil Björkman, assisterad av nummer 11, Edvin Höglund, och tiden 17.01. Håll i klubban! Drygt. Jag tycker att det är jobbigt.